Marcus Wallenberg, en stor svensk, en av de allra största. Stjärna i tennis, olympier i segling, vid 80 år driftigare än någonsin, i pengar, i människor, i idéer, i ett oförtrutet arbete för det han tror på. Mästare i tradition och i framsteg för många, men för andra symbolen för en icke-önskvärd kapitalism. Marcus Wallenberg på väg till Wallenbergrummet i Internationella handelskammaren i Paris. Ett äreminne över hans märkliga internationella profil. Han berättar här om sig själv och om den Wallenbergska släkten. Om arbete och återarbete, om glädjen i livet och om sorgen. Hans vitalitet känns förödande. Hans engagemang i land och folk och utveckling är en stimulerande upplevelse. Marcus Wallenberg är unik. Hans livsverk må bedömas av andra. I de här programmen står han och svarar han för sig själv. Det är alltså hela den Wallenbergska eran som vi ska försöka berätta lite grann om och komma fram då till Marcus Wallenberg, 80 år. Så har det här sin grund långt borta i, ja, ibland bönder. Jaha. Hur var det? Ja, jag var ju inte med på den tiden. Nej, men du vet en del. Ja, vet väl inte så förskräckligt mycket. Pappa har ju brukat berätta en hel del angående förfäderna. Och varför man vet så pass lite om de tidigare, annat än att de var bönder på Östgötaslätten, det var ju det att den tidens källmaterial fanns ju oftast i kyrkböckerna. Mm. Och så brann kyrkorna. Och så försvann de spåren. Mm. En del av alltså de här har ju man känt till. De har ju varit länsmän, nämndemän, präster, flera stycken. Biskop var ju alltså min fars farfar. Mm. Och det har naturligtvis i mycket hög grad präglat överhuvudtaget utvecklingen av familjen. Så blev det så småningom någon jurist? Ja, pappa, han var en jurist. Men väldigt sent, någon ekonom, märkligt nog. Ja. De var inte ekonomer från början? Ja, den första ekonomen var väl alltså min farfar, ja. Alltså min farfar. Mm. Ja, Wallenberg. Mm. André Oskar som han hette. Han var ju son till biskopen. Mm. Och pappa brukade ju säga det att Wallenbergarna som hette ju Wallberg och Hansson. Den hette ju i forntiden Per Hansson. De hade ju inte speciellt ekonomiska anlag. Utan den här... Det ekonomiska anlaget brukar pappa rätt skämtsamt säga i samband när man hörde marsiesen spelas. Då brukar han säga det att den där marsiesen, det är anledningen till att jag har blivit bankman. Och då frågade ju folk något och undrade naturligtvis hur det kom sig. Då sa han det att hans farfar, alltså biskopen, när han var teologistuderande ute i Lund, så på 1790-talet stod slut, så var han medlem i en kvartett. Och han spelade violoncell, de var fyra stycken. Mm. Och på någon då valborgsmässoafton, någonting sånt, så hade de spelat alltså marsiesen. Och blev det religerade därför att Gustav IV Adolf hade ju förklarat att marsiesen var les majesté alltså. Och då flyttade han till Lund. Och i Lund träffade han en flicka som heter Barfot, dotter till en professor Barfot. Och till fru Barfot, professorskan Barfot, som var född Bager och kom från köpmannasläkten, mycket berömda köpmannasläkten i Malmö, Bager. Mm. Och därför brukade han säga det att de ekonomiska begåvningen, om vi har någon av den sorten ute i familjen som har kommit, tack vare att alltså biskopen nu ute i sin tid när han studerade teologi, så blev han alltså redigerad från Uppsala universitet och fortsatte till Lund och träffade alltså sin tillkommande. Kan man säga så att A.O. sen var grundaren till det som nu är imperiet? Ja, för det första så protesterar jag ju starkt mot ordet imperium. Därför vi har inget imperium. Utan vi har blivit på grund av både initiativ och omständigheter satta i det läget att vara ansvariga för vissa företag. De har haft en ganska keen, alltså en
en mycket observant attityd och ett intresse för nymodigheter och för utveckling och överhuvudtaget att förbättra saker som har gjort att de har följt med den tekniska utvecklingen och den ekonomiska utvecklingen. Och vad han gjorde var ju det att han reformerade ju grund och botten det svenska bankväsendet. Han införde den här solidariska banken. Den hade han ju fått uppslag för från sina sjöbanker.